Jag kommer göra en video som visar hur man omvandlar från broke form till decimalform till procent och tillbaka från procent till decimal och från decimal till broke. Och det finns vissa enkla knep som gör att ni kan komma ihåg det här hur lätt som helst. Om man vill gå från broke till decimal så bara gör man kort division. Om du delar brokens täljare med brokens nämnare så kommer du alltid att gå från brokeform till decimal. Sen är det ganska lätt att gå från decimalform till procent. För procent betyder hundradel. Och eftersom procentform betyder hundradel så kan man ta den decimalform som man har och multiplicera den med 100 så får man decimalform som procent. Man kan också gå direkt från brokeform till procentform genom att multiplicera med 100. För det är samma princip. Eftersom procenten betyder hundradel, om du multiplicerar broket med 100 så kommer du att få broket i procentform som svar. Och jag kommer att visa några exempel på det här. Sen efter jag har visat de exemplen så går vi tillbaka och kollar hur vi skulle gjort på andra hållet. Så om vi skulle ta broket en fjärdedel och velat göra om det till decimalform. Ja, men då tar vi täljaren som är 1 och delar den med 4. 1 delat med 4 med kortdivision går 0 gånger. Då är den ettan kvar i rest. Då flyttar vi över den till den första nollan efter decimaltecken, tiondels nollan. Och nu har vi en ny siffra. Vi dividerar 10 tiondelar med 4. 10 delat med 4 går 2 gånger. 2 gånger 4 är 8 och vi hade 10 och det innebär att vi har 2 i rest. De här 2 i rest flyttar över till nästa tal som blir 20 hundradelar. Men vi behöver inte bry oss så mycket om vilken position decimalen har så länge vi följer kortdivisionen i samma ordning. Och sen så kan vi ju säga att nu har vi 20 delat med 4, det blir ju 5. Så en fjärdedel som ett decimaltal är 0,25 och det kan vi få genom att bara göra kortdivision, 1 delat med 4. Så nu har vi decimalformen av en fjärdedel och det är 0,25. Om vi vill göra om decimalform till procent så ska vi multiplicera det med 100. Och då har vi 2 nollor här, så vi ska ju göra den här 0,25 faktor 100 större. Det betyder att vi flyttar decimaltecken 1-2 steg baklänges så vi får 25%. Det blir som om decimaltecken flyttas bakåt. Det vet vi att det inte gör. Egentligen så är det 2 tiondelar. Som först flyttade vi entalen när vi multiplicerade med 10 och sen flyttade den till tiotalet när vi multiplicerade med 100. Så egentligen är det tiondel som blir till tiotal och 500-delar som blir till ental när vi multiplicerade med 100. Men här är ett enklare sätt att tänka. Så vi får en fjärdedel är 0,25 som decimaltal som är 25%. Om vi hade velat gå från broke direkt till procent, då hade vi tagit broket en fjärdedel. Och vi hade multiplicerat det med 100% för att få den i procentform. 100 delat med 4, det är 25%. Såklart måste vi få samma svar. Från decimal till procent som broke till procent. Det är fortfarande 25%. Många av er kunde den här utan problem.
Men hur skulle vi göra om det hade varit ett bruk som ni inte var supersäker på? Om vi skulle till exempel ta 5/8. Om vi undrar vad 5/8 är som decimaltal, då tar vi 5 och delar den med 8. 5 delat med 8 går 0 gånger och vi får 5 i rest och då är det 50/10. Vi måste sätta in decimaltecken innan vi gör divisionen. Nu har vi ett nytt tal, 50 delat med 8, och då måste vi tänka 8:ans tabell. 8 gånger 6 är 48. 6 gånger 8 är 48 och vi hade 50. Så vi hade 2 i rest. Resten flyttar vi över till nästa tal. Och nu har vi ett nytt tal och det är 20. 20 delat med 8 går ju 2 gånger. 2 gånger 8 är 16 och vi hade 20. Så vi har fler rest. Så vi får lägga över resten och lägga in en extra decimal nolla. Och nu har vi 40 delat med 8 och det går ju 5 gånger. Så 5/8 som decimaltal är 0,625. För att göra om det till procent så måste vi multiplicera 0,625 med 100. Och då kan vi tänka oss att vi har 2 nollor så det kommer att bli en faktor. Först 10 större, sen 100 större. Så det kommer att vara 62,5. Alla siffror i samma ordning. 6, 2, 5, 6, 2, 5. Det enda vi egentligen flyttar är att vi kan tänka att vi flyttar är att vi flyttar decimaltecken. En position för varje nolla vi ska multiplicera med. Vi har 2 nollor så vi flyttar decimaltecken 2 positioner. Och det blir 62,5%. Men hur ska vi gå baklänges då? Från decimal till procent så var det multiplicera med 100. Så att gå från procent till decimaltal, det måste vara lika lätt baklänges. Då måste vi kunna dividera med 100. Så om vi skulle gå på 62,5% och jobba baklänges med dig, hur skulle vi göra? Från att gå från procent till decimaltal så ska vi dividera med 100. Så här har vi vår 62,5%. Om vi delar 62,5 med 100 så kommer vi att få 0,625. Och då får vi det som vårt decimaltal. 0,625. Hur ska vi få göra om den här decimaltal tillbaka till broke? Det ser jättekomplicerat ut. Hur ska vi göra för att få tillbaka det som vi vet att vi borde få, det är 5/8. Och den här kan kännas lite konstigt i början. Men vad vi kan göra är, vi kan titta här. På den sista siffran i decimalet. Och vad, vilken värde har den här femman? Den femman är faktiskt värd 5/1000. Så vi kan representera den här decimaltal 0,625 som 625/1000. Vi tittar på den sista siffran, den är 1000. Så vi kan representera den här decimalen som 1000. Och nu kan vi ju säga att 625/1000, den ser inte alls likadant ut som 5/8. Nej, men här har vi en femma på slutet och här har vi en nolla på slutet. Så vi måste förkorta. Så vi kan börja med att förkorta med 5. 6 delat med 5 går en gång och en i rest. 12 delat med 5 går 2 gånger och 2 i rest. Och 25 delat med 5 går 5 gånger. Då är vi klara med täljaren. Nu tar vi och dividerar nämnaren med 5. 10 delat med 5 går 2 gånger. 0 delat med 5 går 0 gånger. Och 0 delat med 5 går 0 gånger. Så vi har en ny bråk. Men här har vi fortfarande en 5 i slutet, en 0 i slutet. Så vi kan förkorta med 5 igen. 12 delat med 5 går 2 gånger. Och 2 i rest. 25 delat med 5 går 5 gånger.
20 delat med 5 går 4 gånger och 0 delat med 5 går 0 gånger. Så nu börjar det likna någonting. Nu har vi förkortat med 5 2 gånger och fått 25 fyrtionde delar. Och det har vi en 5 på slutet, en 0 på slutet, så vi kan fortfarande förkorta med 5. 25 delat med 5 går 5 gånger. 40 delat med 5 går 8 gånger. Så vi får tillbaka från vår decimalform genom förkortning 5 åttondelar. Och då vet vi att 62,5% är samma sak som decimalen 0,625 är samma sak som broket 5 åttondelar. Och den här tekniken, den är värt att träna lite. Om vi skulle ta en annan, om vi skulle säga till exempel lite enklare, 40% då. Om vi omvänder 40% till decimaltal, ja men då får vi dela 40 med 100, då får vi 0,4. 40 delat med 100. Vi har decimalpunkten här på 40. När vi delar med 100 så delar vi med 2 nollor. Så det blir som om vi flyttar decimalpunkten 2 steg bakåt. Så det blir 0,4. Så decimaltalet 0,4, vi tittar på den sista siffran på vår decimal, det är en tiondel. Så 0,4 motsvarar broket 4 tiondel. Men 4 är en jämn siffra och 10 är en jämn siffra, så vi måste ju förenkla, dela både täljaren och nämnaren med 2. Och då får vi broket 4 delat med 2 går 2 gånger, 10 delat med 2 går 5 gånger. Så 4 tiondelar är samma sak som 2 femtedelar. Och många av er kommer ihåg det att 40% är 2 femtedelar. För ni vet att 20% är ju 1 femtedel. Så med den här tekniken så kan man omvandla alla bråk till decimalform och procent. Så testa den när ni har en uppgift istället för att försöka lösa allting med miniräknare. Träna och förbättra era uträkningar på kort division. Och förlängning och förkortning med 1000, 100 och division med 100. Lycka till på det!